Aló, Jorma. God morgon. Jeg har vist lidt tekniske problemer her. Kan I godt høre mig? Og se Jeg er mig. på igen. Jeg er på igen, Rikard. Ja, nej, jeg blev også smittet ud, så jeg ved ikke, hvad det skal. Vi Nå, prøver ja. igen. Vi prøver igen. Vi er en minut mere, så Jesper, du ser mig og hører mig. Kan ni andre også se og høre mig? Vi har et par Flemming og et par Lars, det blev mig nævnt idag. Ge den en minut mer. Jesper, du ser mig igen och ser min prestation. Jesper är muted. Ja, jag ser det. Det är fint. Det är fint. Men då tror jag att vi begynner så sakta. Jag hoppas att alla är på som vill vara på. Så god morgon och välkommen till Sverige och välkommen till mitt köken. Det är mig informellt denna morgon. Jag må ju dessvärre ställvikt komma in i Danmark, så då må ni komma till mig. Jag hoppas att alla kan se och höra mig. Och de som inte känner mig förvägen så heter jag Rickard Momme och jag är ansvarig för säljet av Fluke Networks-produkterna i Danmark. Jag vill borde nästa halvtimme här på som cirka på att fortälla lite om varann vi på Fluke Networks syns det är en god idé att lägga en fibertestning eller fibermålning och också omtala lite om forskjelliga metoder som finns och som man kan bo. Och hvis ni har spørgsmål så är ni välkomna att skriva dem i den här Q&A question and answers ikonen som finns här i Zoom, så tar vi dem ja, hen av vägen eller så avslutar vi med det. Okej. Okay. Agenda idag det är att kika på vad det sker inom fibermålning och också de krav som ställs på en ordentlig fibermålning. Och vi har identifierat 6 trin, varan vi syns det är en god idé, en god process för att leva den här målningen för att få ett gott resultat. Fiberutveckling går mycket hurtigt, det känner ni gott. Och det ställs skarpa krav till fiber. Det som var hurtigt igår är långsamt idag och så vidare. I sammanhang med att man har en mycket tight budget för sitt tab på fibern och att man har mycket lite utrymme för fail i målningen så ställer man mycket höga krav på det utstyr och den metod ni använder när ni ska måla på deras fiber. De 6 trin vi omtalar, det är de ni ser på bilden föran er här. Det första vi talar om det är hvordan man vill definiera ett projekt, alltså det är hvordan man sätter sin målning upp. Och i samband med det så följer att man kigger och gör säkert att man har en ren fiber, att den är ordentligt gjort rent. Sen vill vi omtala de allmänliga test som man gör för att få en pass eller möjligtvis en fail. Och så följer så kigger vi också på att det sker hvis du får en fail och du blir nöjd typ och kigger på failfinning eller troubleshooting. Sen har vi det vi kallar för extended test. Det är alltså ytterligare test man kan göra för att ja, få mer information men också för att lära testen hårdare. Och sen kigger vi på var man avslutar sitt projekt, var man dokumenterar det. Och det ska också inkludera bilder på fiberconnector så att man ser att det är ordentligt gjort rent
när man förleder sitt, sin installation. Och självklart så har vi då instrumenter till det hela. I den här slide så kikar vi på de två olika metoder som finns eller som är anmälda för att leva en fibertest idag. Till vänster så ser ni det som man på gott amerikanskt kallar för tier 1. I Europa så säger man väl mer, måste man snacka om basic test. Ibland säger man att man gör en test med lyskilde och power meter. Eller LSPM, alltså light source och power meter. Ibland så omtalar man det också som ett OLTS. Då pratar man om ett optical loss test system. OLTS då är det när man har två instrumenter som arbetar samman och målar i bägge rättningarna. Det vi säljer, det vi har på Fluke, det är ett OLTS-system. Och hvis man sen vill supplementera det så bor man en OTDR. På dansk och svensk så bor vi OTDR som är den engelska benämningen Optical Time Domain Reflectometer. I Finland så bor man uttrycket fiberradar, och det syns ut med ett gott uttryck för det förtäller faktiskt vad det virkar också. I en OTDR så har man alltså kun ett instrument, och det virkar så att man sänder lys av sted i fibern, och när det sker någonting, ett event på fibern, det kan vara en splice, det kan vara en connector, det kan vara ett avbrott på fibern, ett brott på fibern, så vill man få lys till B som reflekteras av det event, och det kan den här OTDR måla på. Och utifrån den tid det tar för lyset att nå fram och till B igen, så kan vi lägga en beräkning på avståndet till de här olika event och sen visa en bild på skärmen vad den geras fiber ser ut. På en light source och power meter så är det två olika instrument. Du har en lyskille som sänder lys av sted, och på den andra sidan på slutet av fibern så har du en power meter som målar vad ett lys du får igenom. Forskellen på de här två metoderna är att med en lyskille och en power meter så får du en mycket nöjaktig resultat. Det är en mycket precis målning som visar exakt hur mycket lys du har till B i din fiber. Men du får kun ett värde på hela fibern, oavsett hur lång den är, och oavsett hur många splices och oavsett hur många connectors, så har du kun en värde. Och det är den totala tab du har i din fiber, den totala power som du har till B i din fiber, i ditt lys. Men OTDR så får man en bild, ett kort över sin fiber med alla de olika ting som sker, inklusive connectors, splices och det hela. Så man får mycket mer detaljer, men den är inte helt så nöjaktig när det kommer till vad man tab du har totalt. För vi målar inte tabet med OTDR, vi gör kun en beräkning utifrån vad vi finner på fibern. Så självklart så är det, vill ju vara bäst hvis man kan göra bägge delar. Man först gör en light source power meter målning och sen gör man OTDR och kombinerar de här två resultaten i en rapport. Självklart så finns det ju en prisaspekt. Man blir nöjd att ha två olika instrument. Dessvärre finns det inget instrument på marknaden idag som är både en OTDR och en light source power meter i samma instrument på en förnuftig måde. Så att man blir nöjd att ha två olika instrument ute i marken, och det blir en kostnad. Och så följer tiden man ska bero för att göra det här. Men resultatmässigt så är det ju det vi anbefaller, så följligt att man gör bägge delarna. Sen finns det olika grunder till att man väljer den ena eller den andra, som vi också kan diskutera. Och det är också så att vi anbefaller också att man, det är en del som säger att man kunde göra en OTDR-målning. Vi säger att man ska i så fall göra både en light source power meter-målning och en OTDR-målning. Kunde en OTDR-målning, då får du inte god nog resultat för att certifiera din fiber. Det är du nöjd att ha ett OLTS-system för. Vi talar lite om de olika ting som våra kunder, våra installatörer bor mest tid på. Den här listan med 8 olika problem, det svar vi har fått när vi spurte 100 installatörer.
Och de här är rimligt stora installatörer. Så samman så gör de här ordningsinstallatörerna cirka 1 miljon målningar per månad. Så det som ligger bakom de här svaren är alltså 1 miljon målningar per månad. Och det är både fiber och också PDS. Och det där står hours, det är alltså hur många timmar per månad som man bor på de här problemen. Och de första problemen det är direkt med PDS att göra. Och det kommer vi tillbaka till i vår PDS-presentation som vi gör i eftermiddag. Klockan 2, som ni är välkomna till också. Vi går ner av listan så ser vi att på nummer 5 så har vi Evaluating OTR Trace. Alltså att man kikar på resultaten från en OTR-målning. Det syns många är svårt och komplicerat. Nummer 6, det är wrong fiber limit. Det är alltså att man har satt testaren upp till en förkert limit. Negativ loss på plats nummer 7 är också ett fiberproblem. Och vi syns att om man gör det på den riktiga måden så kan man undgå många av de här problemen. Och det är sånt vi prövar att bygga vårt instrument så att vi bygger väck de här problemen. Men det första man ska göra... Det första man ska göra det är att man ska sätta sin testare upp. Och det kan man göra på ett par forskliga måder. Traditionellt så har man måste ha fått ett papper föran sig och tagit sin testare och tastat in uppsättningen manuellt i den. Tar man testaren ut i marken och lägger sin målning. Medbringer testaren till B igen. Tar den kopplat till sin PC för att träcka ut resultaten och lägga en rapport. Vi syns att det finns måske en mer effektiv metod. Och isär när det kommer till fiber. För de standardlimits och nivåer som finns i ISO-standarden, de är icke god nog idag. Och många leverantörer, vi samarbetar bland annat med Comscope, de lever sina egna vad vi kallar custom limits. Det är alltså limits som leverantören av fibern anbefaller att man ska bo. Och de supporterar vi också direkt i instrumentet. Så det är, när det kommer till fiber så är det mer ett spörsmål om att man ska välja den limit man vill bo i förhållande till sin installation och få den satt upp i instrumentet mer än att man bor en standardlimit som finns i förvagn i instrumentet. Och det här är en stor forskel om man kikar på fiber i förhållande till PDS-målning. I PDS så är det alltid att man förhåller sig till en standardmålning och man gör nästan aldrig en det vi kallar en custom limit. Men på fiber är det omvänt. Man gör mycket ofta en custom limit för att de här standardlimit som de är icke god nog till dagens fiberinstallationer. Och som ni förstår så är det här mycket att förhålla sig till. Och därför syns vi att det måste vara bäst att en eller ett par personer på firman är experter på det här. Och det kan vara den som är planerare eller projektchef. Och den personen kan få ansvaret för att leva uppsättningen för alla målningarna. Och det kan man nu göra centralt föran sin PC. Och då bor man den software som vi kallar Linkware Live. Och det är en SKY-baserad, alltså en cloud-baserad software som finns på vår website linkwarelive.com. Och den kommer man på med sin webbrowser. Och därför sätter man sitt projekt upp. Och när projektet är färdigt så sänds det med internet. Över internet ut till instrumenten. Och alla våra instrument i den här serien. Den har inbyggd wifi nu. Och visst ni har ett äldre instrument som manglar wifi. Så sänder jag gärna sån här wifi USB-dongen till er utan beräkning. Det är bara att kontakta mig efterföljande så får ni en sån. Så det sker på den måten att man har ett projekt som finns i skyn. Du kommer ut med ditt instrument. Du loggar in med ditt bornamn och passord. Och downloadar den uppsättning som du ska bo för den. Du lägger dina målningar. Och sen i slutet av dagen så får de sänd till B igen. Och det som sker när man sänder dem till B. Det är såklart att vår cloud den kikar på resultaten. Och sammanlignar med den uppsättning som den förväntar sig. Och visst ni inte hänger samman så får man direkt en mening om att det är ett fail. Och man kan kika på det. Om man ska förändra det eller lägga den igen. Så om man uploadar minst en gång per dag så är risken att man lägger ovis med file, den är minimerad. För att du vill den här softwaren direkt upp där
och sen en alarm till projektledaren kring. Och såklart kan också projektledaren följa med i projektet och se vad gott det går. Hur många tester som är gjort och hur många de manglar också. Så man kan fördela resurserna på en förnuftig måde. Och visst man har sin installation dokumenterat i ett annat format. Man bor NetDock eller AutoCAD eller bara en lista med forskjelliga kabel-ID exempelvis. Så kan man också importera dem direkt till Lingua Live. Så det går mycket fortare. Vi supporterar också forskjelliga printer som finns på marknaden så man direkt kan få sina label IDs, sina labels printat på plats. Så kopplat direkt till den här Lingua Live skrivservicen. Ja. Och den här sliden kan vi inte snacka något om egentligen. Alltså inspektering och rengöring. Det är ju så att när det kommer till fiber så är det ju renligheten och rengöring som är det absolut viktigaste. Och ni vet, ni är säkert bevisst om att visst du har en ren fiberkonnektor som är ordentligt gjort rent och du kopplar samman den med en fiberkonnektor som icke är ordentligt gjort rent så blir den inte ren utan självklart så flyttar du kund på snauset till en rena konnektor. Så att det är mycket viktigt att man alltid gör rent bägge ändar av alla fiberkonnektors som man bor. Och den enaste måden att vara helt säker på att man har gjort rent det är att kika på den med ett mikroskop. Alltså det vi kallar inspection. Så man bor ett mikroskop, får en bild och ser att det är gjort rent. Så det anbefaller alltid att man gör rent och att man inspekterar för att vara helt säker på att man har gjort rent. Det som är också viktigt att kika på det är de forskjelliga delar av en målning. Och det är såklart vad god är själva instrumentet, alltså vilken performance, vilken kvalitet har du på ditt målinstrument. Både på din power meter och på din lyskille. Också såklart en viktig del är vilken typ av referens man bor. Det finns forskjelliga typer av referenser och den vi anbefaller idag heter One Jumper Reference. Och sen när man gör sin referens så ska man såklart bo de riktiga referensfiber av den riktiga kvalitet. Och så när det gäller referensfiber för multimode så är det viktigt att man kikar på att man har support för det som heter Circuit Flux eller EF. Vad vi gör och som man ser på den här bilden det är att för man begynner en målning så gör man en uppsättning där vi säger att man sätter en referens. En del kallar för kalibrering men det är helt korrekt. Man sätter en referens och verifierar sin testreferenskod, alltså sin referensfiber. Och på bilden så ser ni exakt det man ser på våra instrument. Så det är mycket nämnt att koppla in. Ni kan också se att det är forskjelliga farver. Det är en röd och en sort konnektor. Och det är på våra referenskort så är det, de ser ut så. Det är en exakt bild av vad de ser ut. Det finns en röd och en sort konnektor på våra referensfiber. Så att man ser att man kan koppla dem helt riktigt in. Det är alltså mycket nämnt visst man kunde följa bilderna på skärmen. Och ett par trin så kopplar man dem in. Sätter en referens. Och får ett resultat. Och visst resultatet gick gott nog. Så får man direkt en markering här att den är alltför hög. Den ska vara under 0,15 dB. Och i det här fallet var den 0,22. Det är sannolikt ett problem med rengöring. Man blir nöjd att göra dem verkligen ordentligt rent för att komma ner under 0,15 dB. Så vi prövar att göra rent fibern igen. Och verifiera den igen. Och då ser vi att vi kommer ner till mycket bättre resultat. Och när vi har gjort det här så gömmer instrumentet det här målevärdet. Så de här 0,07 och 0,03 dB. De fjärnas följt från målningen. Men vi kan också se i rapporten efterföljande att våra referensfiber hade de här värdena.
Så att helt ner till de sista 0,03 dB så har vi verifierat det hela vägen. Jag nämnde det här med en circle flux. Och circle flux är någonting som man kun talar om när det kommer till multimode. Och grunden till det är att det finns forskjelliga typer av teknik, forskjelliga typer av lyskilder. LED är väl den vi bor mest idag, men det finns också en som heter VCSEL. Och det är en rimligt stor forskel på hur mycket lys som de fyller fibern ut med. Och för att vi ska kunna leva en målning som vi vet har exakt den riktiga mängden av lys, så blir vi nödt till att bo det vi kallar en circle flux. En circle flux ersätter det vi tidigare kallade en mandrell, som var en mekanisk måde och får fibern snurrat kring en liten tromme. Och idag så har vi istället för det en circle flux. Så att en circle flux beror sig alltså kun när det är multimode. Och det är för att se till att vi har den exakt riktiga mängden med lys genom fibern. Och visst vi får en fail, så får vi gå in i det vi kallar troubleshooting eller filefilling. Och då har vi två val. Antingen så gör vi det manuellt. Vi bor inga målinstrument till det. Och då kan vi selvfølgelig bruge en almindelig lyskille med synlig lys, en laser med synlig lys, där vi kan kigge og prøve at finde fejlet i fibern. Vi kan gøre rent igen og kigge med mikroskop, hvis vi har det, og se at alle connectors er ordentligt gjort rent. Men det plejer med at slutte med, at man skifter sin fiber ut. Og man prøver helt enkelt med trial and error at finde, hvor fejlen er. Har man en OT der, så får man mycket bättre idé om var man har sitt problem. Man får direkt en bild över att hvis man har en fail, att man har ett problem. I det här tillfället så är det en connector man har en för hög tab, en för hög loss. Och då skiftar man den ut, eller i vart fall gör rent den först och ser om det hjälper problemet. Och hvis det gör det, så går man från en fail till en pass och allt är fint. Och som du förstår så är det ju mycket hårdare. OT-error är lite sån som många syns är lite magisk, måske. Det är ju så att traditionellt så ser en OT-error ut som ni gör på bilden här. Man får en graf, en bild, en trace. Och för att förstå vad den här betyder så ska man vara lite av en expert. Ha en del erfaring till att måla på fiber för att kunna förtolka de här värdena. Och det är därför det är en del som inte har brukt OT där, för att de syns det är allt för komplicerat. Men nu har vi någonting vi kallar för en event map, där vi, våra software, får tolka de här värdena och visar på en bild som själv jag kan förstå. Det här visar att du har en fiber på 50 meter, 1,5 meter, och att du har problem med tab med loss i den första connectorn. Så det är mycket nämnt att komma till och förstå vad problemet är här. Så att vi ger den här möjligheten att bo en OT där, själv om ni är experter och själv om ni inte bor till dålig, och förstå vad felet är. Självklart kan man stadigt gå in i detaljerna hvis man är intresserad och se mycket mer precis på de forskjelliga böljelängderna och vad man har för resultat där. Så att selv om vi gör det nämnt, så fjärnar vi inte möjligheten att gå in i dypten och kika på alla detaljer. Då finns det stadigt. Det vi kallar extended testing, det är tester som vi har nu med software byggt in i våra instrument i serie OTD-en, som tidigare var lite mer sån manuellt och tog mycket längre tid. Och grunden till det är att vi har noterat att väldigt många som har bokat en OTD-er traditionellt har inte gjort det ordentligt. De har inte gjort det på ett korrekt måde. De mest allmänliga felen är måske att man inte bor den, man inte sätter den upp riktigt med en sån här launchfiber, alltså en rulla med fiber som är cirka 100 meter på multimode och 500 meter eller 1000 meter på single mode, som man bor föran sin målning. Och
tillsvarande rulle med fiber som man bor i slutet av sin fiber som man målar på. Och det är också så att man ska alltid måla från bägge rättningarna och komma de här resultaten samman för att få den riktiga värdin. Och det ser vi också många som inte gör eller gör på en förkert måde. Så det har vi prövat att nu bygga in i instrumentet så att den kan hjälpa med det automatiskt. Och en mål att göra det här på, det är att sätta vår testare upp så att den kan måla på två fiber på en och samma gång. Så att istället för att först måla på en fiber och sen flytta på instrumentet och måla från bägge rättningar, så kan vi nu måla igenom två fiber och sen genom att flytta instrumentet på samma sida, men först måla från en rättning och sen måla på en annan rättning, så har vi effektivt målt två fiber från bägge rättningarna. Och sen i vår software så kommer vi de här målningarna samman och skiljer dem med sig följt, så att man ständigt kan kika på fiber A och fiber B som separata fiber, men också ifrån bägge rättningar. Så att på en Mayet-Nemo hurtig måde, som ni också ser grafiskt på skärmen framme, ja, så kan man direkt se först fiber A och så skiftar man den till fiber B. Så att man ser fiber A och man ser fiber B och man kan se dem från bägge rättningarna. Det man förr gjorde, som jag förtalt om, att man blir nöjd att måla från bägge rättningarna, det gör man genom att gemma sina målvärdier, ta dem till en PC, till en software på en PC, kommer de där i, och sen får PC-softwaren komma dem samman och ge dig en resultat så du får pass eller fel från bägge rättningarna. Självklart så tar det ju en del tid hvis man ska ta instrumentet kopplat till PC, bo en software och få resultaten. Så vi har fjärnat behovet från den här PC-softwaren helt. Så vi lägger den här kalkylen och beräkningen direkt i instrumentet. Så att nu ser man direkt på skärmen värdin som då står bidirectional averaging. Och det är alltså den totala värdin från målningar från bägge rättningar. Så det går mycket, mycket hurtigare när man bor våras instrument nu än vad det gjorde förr. Det vi vill avsluta med, det är självklart att kika på hur din fiberkonnektor ser ut och vad kvaliteten är på den. Och det vi gör det på, det är att vi bor ett mikroskop som vi kopplar till vårt instrument, så man direkt kan få upp sin connector, bilden på sin connector på skärmen. Men vi bor också den här IEC 63300-standarden som kikar på bilden och i förhåll till vad mycket snas man har och var det snas finns i förhåll till de här olika cirklar som ni kan se på skärmen, den blå, den gröna och den gula cirkeln, så vill jag förtälla visst det är pass eller fail. Så att visst du har lite snas och den är långt ute utanför den blå cirkeln, så vill det sannolikt bli en pass. Men visst du har majet och det är innanför cirkeln, så vill det bli en fail. Och vi anbefaller, och det glädjer mig att många installationsfirmor har begynt med det här också, att för man förleder en installation, det sista man gör, det är att man rent faktiskt gör en inspektion. Att man tar sitt mikroskop och tar bilder på sina connectors. Dokumenterar med pass och fail. Pass och följt är bäst. Att allting är i ordning. Och så kan man i sin rapport dokumentera att man har gjort sitt arbete på en god måde. Så det sista man gör, dokumentera alla connectors, se att det är pass på dem, få bilder med passvärdena in i rapporten för du avleverade. Och det sista vi gör, det är ju självklart rapporten och dokumentationen. I begynnelsen så fortalte jag lite om att man kan sätta upp sitt projekt i det här Linkware Live, och självklart kan man också göra rapportering och dokumentation i Linkware Live.
Fördelen är att det är webbaserat, så du är knutet till att ha någon särlig app eller något som helst installerat på din smartphone eller tablet. Du bara bor en allmänlig webbrowser. Från den webbrowser så kan man välja ett projekt och säga att nu är vi färdiga med det här, allt är okej. Nu vill vi sända det här till kunden. Och då gör man det direkt ifrån sin smartphone och säger att jag vill lämna en rapport. Ta alla de här resultat, gör en rapport, lämna en pdf och sänd det som e-mail. Och så gör vår server det helt automatiskt. Så det är alltså fri för att ta instrumenten till B, in till kontoret, koppla dem till en PC och lämna en rapport. Du kan göra det direkt ut från kunden ifrån din smartphone. Och såklart betyder det också det här att du sparar ju massa tid på att icke-transportera instrumenten fram och tillbaka. Du får också en automatisk backup på alla dina resultat. Visst det skulle skena åt medias instrument eller det blir stjålet, så har du alligevel en backup på alla resultat i din cloud. Och jag får ofta spörsmål om visst det här är någonting vi tar betalt för. Det är det alltså. Visst du har ett av våra instrument i förvägen, så är det bara att begynna på den här Linkwall live direkt. Det är helt utan beräkning. Och visst ni vill kika på det själv, så kan ni gå in på linkwalllive.com. Så det vill jag absolut anbefalla. Och de som är intresserade, de kan gärna kontakta mig, så kan vi ha en liten sån här mer personlig webbinar och kika på vad man gott kan komma igång med det. Det var sånt sett det. Här ser ni också exempel på dokumentation på rapporter. Det ser ni det jag förtalt om, att man inkluderar också bilder på connector som man kan säga att de har ordentligt gjort rent. Ja. Det begynner att närma oss slutet. Och vi tror att vi har en god packe för det här. Både för fiber och PDS. PDS kommer vi tillbaka till i eftermiddag klockan 2. Visst ni gärna vill höra om det också. Det var sånt sett det hela jag hade och ville fortälla om idag. Har vi några spörsmål här? Kolla i min Q&A. Ja, inga spörsmål, det var gott. Eller så betyder det att ni sover. Men jag har tidigare fått spörsmålet kring det här med när man målar på en loopad fiber. Vi går tillbaka till det. Så kan vi kika lite på det. Här. Självklart så kan man ju bo, det här, de här forskelliga launch och loop fiber, det är alltså allmänliga fiberrullar. Allmänliga loop fibers. Som jag vet att man kan köpa. Jag tror också att Lemmy Müller har såna här som ni kan köpa från dem. Och så det är ingen special för flok, menar jag. Utan det är, så det är en effektiv mål är ju att placera ut ett antal sådana här loopfiber och koppla två fiber samman. Och sen måla dem från en sida. Och sen samlar man in sina loopfibers igen. För du vill spara en gevaldig tid på att göra på den målet. Så att det kan jag väl anbefalla att man kikar på. Visst man har många fiber där ska installeras. Och man gärna vill måla från bägge rättningarna. Richard, der er kommet et enkelt spørgsmål ind her. Hvor mange projekter er det muligt at have oprettet i Linkware Live samtidig? Er der nogle restriktioner på det, eller begrænsninger på det? I praksis, nej. Det er jo så, at vi har jo haft kunder, som har brugt i flere år, og faktisk har tusindvis med projekter. Det bliver jo sådan, at När man har gjort ett projekt och man är färdig med det, så arkiverar man det projektet i systemet så att det fjärnas, så att det syns i din dagliga miljö, och det syns inte heller i ditt instrument. För det blir ju väldigt många projekt, om man ska säga hungervis med projekt i sitt instrument. Så att det finns tre olika status. Det finns en draft-status, det är när man är vid att upprätta ett projekt när man arbetar med det. Då syns det icke i instrumenterna. Sen finns det aktiva status, det är när man arbetar med det.
Och sen finns det då archive som när man är färdig med det och man ska arkivera det. Så att i praxis så finns det ingen begränsning mer än vad som är praktiskt att ha aktivt på samma gång. Besvarade spörsmålet? Ja, det gör det. Tack. Okej. Inga andra spörsmål? Då får jag säga många tack för Jens tid här om morgonen. Och välkomna igen i eftermiddag klockan 2 hvis ni vill höra mer om PDS. Och ni får också ett e-mail efterföljande. Så att hvis ni har fler spörsmål är ni fullt välkomna till be till oss med det. Okej. Då säger jag fortsatt god dag och på gensyn. Tack för nu.